Välkommen tillbaka till ett nytt LaxTon tillbaka. Eller långt tillbaka. Ja, verkligen. Jag brukar säga det, men det är ju lite häftigt här. Mm. Mm. En liten resa i alla spökjakter vi har gjort. Och vad går det här ut på, tänker ni, i det här konceptet? Jo, vi går ju tillbaka i kommentarerna och kollar vad har ni hittat som kanske vi missade. Eller någonting som vi kan hitta någon naturlig förklaring till. Eller något som vi lämnar lite öppet som ni kan fortsätta kommentera kring. Mm. Och det är ju så... Fortsätt skriv på de utredningar vi släpper nu. Ja, ja. För det är ju rätt vad det är. Där kommer vi fortsätta det här konceptet. Vi kommer gå tillbaka och kolla på era kommentarer. Så hittar du någonting, något som du tycker ser konstigt ut eller speciellt som du vill att vi analyserar lite mer. Skriv kommentarer så kanske just din kommentar kommer med. Alltså det är det som jag tycker är väldigt roligt. Vi kollar ju tidskoden när ni lägger in och tänker så här, vi måste ge tillbaka lite grann. Genom att vi går in, tittar och så analyserar vi och kollar på det tillsammans. Mm. Vi kan ju missa saker. Så är det. Och vi kan nog kanske också ge en förklaring till varför vi inte kanske har skrivit någonting när det är någonting, utan vi ser det som att ja, det här är inte paranormalt. Det kanske är Tonys arm. Mm. Eller din näsa. Ja, det också. Ja. Det får ju vara så. Det här blir lite en reaktionsvideo också på hur det var innan och sådär. Det har hänt mycket under hela vår resa. Precis. Alltså 10 år har vi gått på. Tio, ja. Och jag menar, ni som har varit med väldigt länge, ni har ju sett, som vi har sagt tidigare, den utvecklingen på alltihop och hur det har gått och vart vi är just nu. Ja. Mm. Den här gången, hörni, då ska vi tillbaka till vår kära sommarstuga. Vi kallar det för det. Sommarstugor. Stugor till och med. Vi pratar givetvis om Borgvattnets prästgård och vandrarhem. Vi köpte ju de här fastigheterna 2018. Ja. Har ju varit i privat ägo sedan 1970. Och... som inte ett larm går någonstans. Sen 1970, och det är ju så att det här fortsätter ju, alltså folk vallfärdar ju hit varje år i hopp om att få uppleva paranormala fenomen då. Det är ju ett larm som går. Det är något larm. Ja. Vi bryter bara där. Är det hos dig eller? Som sagt, det är ett larm som går i byggnaden direkt. Vi ska göra det här och jag tror det är ett brandlarm, men det här hörts någonting så... Nej. Vi kör på. Jag tror att det här har ju hållit på att spöka lite grann. Det är hos grannen det här går. Ja. Det får leva om lite bakgrunden. Hoppas inte det hörs alls så mycket. Nej, och det är ju det här, vad som helst kan hända här. Vi vet ju om det. Snart kanske du flyger ut därifrån. Jag har ingen aning. Nej, det får man se. Ja. Om ni tittar får ni se om jag flyger ut därifrån eller inte. Hur som, vi är alltså i Borgvattnets prästgård och vandrarhem. Det här är inte en speciell utredning för vi delar upp oss. Mm. Du är i vandrarhemmet och jag är i prästgården. Vi är helt själva. Första gången vi gör någon sån utredning också. Och det här kallas ju för, vad kallas utredningen på YouTube? För den finns ju med på slutet av det här. Det är en dubbel paranormal utredning. Genom att vi har ju delat upp oss. Mm. Jag väljer ju såklart kära vandrarhemmet. Mm. Och du får ju vara i prästgården. Precis. Mm. Och som jag sa innan, det här är ju spännande byggnader. Folk åker hit och försöker uppleva just de här paranormala fenomenen. Och det var ju Svenska kyrkan då som upplevde mest saker. Framförallt Erik Lindgren då, där allting började. När han blev utkastad ur den här stolen i prästgården. Till och med så att biskopen Bolin går ut i media och talar om att det händer märkliga saker i en prästgård i Jämtland. Och det här måste utredas. Enda gången vi hittat en artikel där Svenska kyrkan gör ett uttalande om något sånt här. Vilket gör det här huset helt unikt verkligen. Ja. Ja. Alltså, det är bara så här, det har ju inte slutat. Nej. Fenomenen fortsätter. Och det är ju så också, när vi tog över de här husen, då visste ni inte riktigt om det här med vandrarhemmet. Men jävlar vilka saker vi upplevde. Mm. Så jag tänker så här, när vi kollar igenom det här så kanske vi kan, det blir en liten, vad heter det, memory lane på det hela. Så vi kommer gå tillbaka och kanske dyka upp, ja just det, jag kom där. Precis. Så vi tar, jag tycker vi tar och kollar första klippet. Vi kör första och första kommentaren här då. Ja, du kan ju börja säga. Ja, hoppa gå. Ja. 1497. 9.34 när Tony sitter i sängen. Det är den finska personen. Ja. Men det där har du fått tidigare. Ja, jag har fått faktiskt. Man kan ju många säga Tony eller Tony. Y har jag. Var det i Estland? Ja, Tony Lokonen. Ja, det var... Nej. Nej, det var du. Det var Nils Lokonen. Ja, just det. Ja. Jag inte. Ja, men hoppa ur ämnet här. Men Tony sitter i sängen. Man ser ett ljussken som man ser genom dörren utanför rummet. Okej. Men vi kollar. 1934. Vi tar och lyssnar och kollar vad som händer. Men som ni ser så är det en jättefin bild här på dig som är startbilden. Och jag tänker så här att vi tar in den här bilden lite grann. Mm. Man ser att du är spöktrött. Jag ser lite sliter ut. Eller är du nervös? Ja. Jag vet inte. Jag vet inte heller. Men vi tittar och vi skulle titta efter. 9 var det 34 och så ser vi att de strimmar genom dörren.
bara jag som är här. Ingenting vill komma igenom på kommunikation i alla fall. Jag tror det så är det. Det blinkar till i dörren när vi tittar. Där. Vi tittar hur du gör med kameran. Och där. Ja, det är någonting som passerar inne i dörröppningen där. Jag sitter nu i gula rummet. Helt själv på sängen där. Och här har vi blå rummet som vi tittar in i. Och det är uppe vid tavlan där. Som någonting passerar då. Som du och jag hoppar till andra sidan. Där har vi någonting som faller ner eller någonting. En ljusstrimma här. Just det. Vissa kallar det för orb, ljusfenomen som skulle kunna passera. Svårt att säga vad det skulle kunna vara, tänker jag. Det är ju night vision, det är övervaket som fångar det här. Mm. Men visst är det någonting som passerar där som kameran ändå reagerar på. Exakt, och vi har ju ett IR-ljus som går härifrån. Tack vare att du har den kameran som är riktad mot dig. Så du ser ju hur vit du blir nu. Mm. Och det är ju det här vi aldrig vill ha egentligen. Det är för mycket IR-ljus här. Mm. Din svarta tröja är helt vit här. Ja, alltså jag är vitare än gröna vit. Precis, och det som händer här då är ju att det blir som en överexponering av ljus, för mycket ljus jag tänker. Och om det är nu en dammpartikel som faller här, men det finns insekter, ja. Det finns flugor och jag vet inte, det ser ut som att det är vingar på den här. Var tog jag vägen? Hur gör jag den här? Nej, där har vi dig. Där har vi. Mm. Det ser ut där, ser du där? Ja. Där ser det ut som att det är vingar på den, så vi, om det är en insekt som flyger, det finns ju nattfjärilla, det finns allting. Mm. Jag är nästan helt hundra på att det där är en insekt. Och då har inte vi ens reagerat på den heller när vi har gått igenom den här. Nej. Men håller med. Den får vara... Ja. Vi tror att det är en naturlig förklaring i alla fall. Precis. Och här ser ni som jag sa, för mycket night vision gör att allt blir kritvitt. Och det är lite tråkigt. Mm. Men. Det är bra spottat där. Ja. Mm. Men du sitter ju också i, vad heter det, gula rummet. Ja. Och det har ju hänt mycket saker i det gula rummet. Vi har ju ett klipp där jag också blir dragen i tröjan. Mm. Det får vi med också. Tyvärr så är det också i night vision. Så det är inte riktigt klockrent. Men man ser lite grann att tröjan åker upp. Mm. Om det är Per som är här. Wow. Filmade du mig? Ja. Någonting tog mig på armen. Så det måste ha synts. Jag kände hela tröjan. Här uppe. Saker händer där inne. Verkligen. Mm. Okej, vi kollar på nästa klipp. Då är det Stefan Gradin, 6125. 29:48 in i videon så är det något som reflekteras i tvn som står i rummet. Ser nästan ut som ett ansikte och sen något som går iväg. Trodde först det var Niklas som rörde med armen så det blev en reflektion. Men jag tittade på det ett par gånger och hände bara en gång. Säkert inget speciellt, men tänkte bara om ni själva tänkt på det. Okay. Så 29:48, då hoppar vi säkert i vandrarhemmet nu då. Då är vi i vandrarhemmet. Och det är så här, jag vet inte vart det stod en tv här. Den är ju som i så fall här då. Bakom där i så fall. Ja, och då menar jag bakåt vart vi sitter nu. Ja, det blir här borta då. Precis. För här är den här öppna kaminen då. Mm. Men vi tittar. Det här ser man ganska kul. Gamla sängen, den är inte kvar. Nej, den finns inte. Den här är borta sedan länge. Nu är det en soffa där istället. Mm. Nu vill kolla. Ja. Telefonen i flight mode. Så testar vi en EVP-session. Kanske någon blir annan vill säga. För jag kan ju inte använda spiritboxen för den stänger man av hela tiden. Den mannen som vi... Det här såg vi någonting. Om man tittar på tvn då. Nej, den finns ju inte heller kvar. Nej. Så du har ett blänk här. Jag ska bara tänka hur jag sitter. Jag sitter så. Här har vi blänk. Och det här är ju tyvärr min telefon. Det ser man nu. Ja, då är det som jag sitter rör också. Ja. Du sitter med LaxTon-appen där. Och telefonen. Jag ser ingen som... Det är bara min reflektion. Jag ser inte att det är någon annan som går.
Ja, jag tror så här också, för du har ju laptopen här någonstans. Ja. Som du vinklar din skärm som sen då studsar mot TVn. Att det är datorn på något vis. Mm, men jag har ju dataskärmen här faktiskt. Vi ser ju den här nere. Ja, den är, bara är den alltså, exakt. Var inte det en spegel som satt på väggen bort innan? Det kan stämma att det kanske var något sånt också. Ja, så det är mycket som kan reflektera där. Ja, och TVn står, så jag tror jag har en spegel precis för mig. Så när jag vrider den så träffar den spegeln. Och det är det vi ser, reflektionen i spegeln. Testa med min position. Kanske någon grann där. Ja, man ser det tydligt där. Ja, det är en reflektion, det är jag helt hundra på att det är. Och jag vet inte om det kommer från mina glasögon heller. Svårt att säga, ja. Men... För det verkar som när jag tittar åt det hållet så studsar det från mina glasögon kanske dit bort. Nu tittar jag bort, men då är det någonting annat. Kul att se på det. Vet du vad det är? Det är kameran. Ja, det kan vara det som du håller i. Ja, det ger ljuset. Det ligger ju rakt på så här. Nu ser jag det. Exakt. Ja. Ja, men då har vi hittat den förklaringen. Ja. Och... Kul att se ändå. Det ser lite annorlunda ut i vandringen. Så här ser det ut just nu. Nej, precis. Så har det hänt mycket under åren. Ja. Nej, så tyvärr så är det en reflektion. Jag trodde först var mina glasen. Men nu ser jag att kameran är riktad rakt mot TV. Just det. Och det är det som vi ser. Ja. Ja, men då hittar vi en förklaring på det också. Jajamän. Då tar vi nästa. Då har vi Bush-familjen. 48-47. Är det någon som tittar in genom fönstret? Det kan vara intressant. För du kan ju också säga så här, du och jag är ju helt ensamma där uppe. Vi valde bara den enda kommunikation vi har emellan varandra. Det är inte mobilerna, utan det är walkie-talkiesar som vi använder om i nödfall. Ifall det händer, om det händer någonting dig, så, eller om det händer någonting för mig, då ropar vi bara i dem. Och det som är så intressant här också, vi har ju haft event där uppe. Vi har haft en person som gick upp, vi sa åk du upp, han ville göra det här. Han kommer in till nedre delen, du åker därifrån, han kliver in i huset, stänger dörren, har en kamera, för vi sa, ta en kamera ifall någonting händer. Han står där och så smäller garderobsdörren igen. Han går ut och ropar i walkie-talkie, men det brusar ju bara. Just det. Bara så här. Så han kommer ju nedgående själv. Och vi bara, men du skulle ju ropa om det var. Han bara, men jag har ju ropat, men ni hör ju inte mig. Nej. Så, nu spelar du in hela. Nu hoppar du upp att det bara. Ja, öppnar upp oss. Så ropar du om det. Ja. Då låser vi sen. Den, kom ihåg, den känslan just hade ju med, för vi hade kunnat bli isolerade totalt där. Exakt. Då hade det varit nödfall att aktivera telefonerna, ta bort flight mode och. Men, ja, det är sant. Coolt. Men vi tittar på 48, 49 någonting, eller 48, 48. Vi slår igång här. Och vi är i... Nu är vi i köket. Vi är i köket. Och så ser ni någon som tittar i den här fönstret. Ja. Vänta bara, okej. Okay. Okej. Okay. Ja, det såg vi. Ja, det såg vi. Återigen, vi hoppar över. Nu hoppas vi vinkeln till övervakningskameran. Om vi tittar i fönstren så var det som lite ljusfenomen som blinkar till där. Ja, och här har ni fönstret då. Så vi spolar tillbaka lite grann. Så ser ni att det är något som åker förbi där. Och det är ett ljusfenomen som passerar. Och... Det som är intressant, tänker jag, det är ju det fönstret, exakt det där händer. Det är där många berättar om att de ser någon stå på altanen på väg in. Det är ju det. Det är exakt där. Och kameran fångar upp det här ljusfenomenet. Och det är det som gör nu också, så här, är det här då damm eller är det en orb? För att vi har fått väldigt mycket rapporter om att det är här folk står och tittar in. Exakt.
Det är inget tydligt ansikte att det är en person eller så, men snarare att folk som sagt har upplevt att det är någon som är på väg in. Ibland har man ju hört ytterdörren gå upp och vissa säger ju att det är någon som kommer in via den dörren som är till köket där. Den här. Den ja. Det var också här, om du minns, när vi satte kameran exakt där den här kameran står. Mm. Där vi fångade på natten när de säger hallå. Hallå ja. Rakt in i våran kamera. Och då ligger vi på ovanvåning. Vi åker ju, vi går upp för trappen och så är vi. Sover ovanför, men just här är det en mansröst. Mm. Och tidigare så har folk också berättat om det här med disken, att det låter i disken alltihop. Men ja, jävligt intressant blir det då. Verkligen. Vi håller den här lite öppen. Vad tror du kring den här? Vad känner du eller vad upplever eller vad ser du för någonting? Vad tror du att det är? Skriv i kommentaren här. Ta nästa. Då kör vi. Det är Husum Legend 7996, 4 år sedan, som skriver så här. Kolla efter 1.05.29 och 5 sekunder framåt är det en gestalt nere i högra hörnet. Okej. Okay. Vi kollar på det. Mm. Då är vi i vandrarhemmet fortfarande. Nu är det ljud utanför dörren. Jag har tappat en kamera. Det kommer ju någonting där. Här nere. Ser du det där? Så åker in i en liten båge där. Det här vill jag ju säga. Det här har ju en speciellt rörelsemönster. Mm. Och närmare kameran den kommer. Ser du att den böjer? Den gör en rundning. Mm. Och det är inte ofta vi ser ljusfenomen som gör så här. Ofta så passerar de rakt. Eller så åker de upp. Eller så åker de ner. Men här har vi alltså någonting som gör en vändning. Mm. Och jag kan med 100% säkerhet säga att det här har inte med vind att göra. För det finns ingen vind överhuvudtaget här. Vi har inget luftinsläpp här. Nej. Om inte dörren är öppen, då annars får du inte luft i de här rummen. Nej. Det som är intressant är att du är ju på ovanvåningen i det rummet som är... Det är 2 sovrum där uppe. Och du sitter nu i det här mindre, där den här kvinnan ska sitta på sängen, där du sitter nu också. Mm. Men det rummet som den här ljusförmedlade orben kommer ifrån, jag såg ett klipp i sommar av en pappa och ett barn som är där inne. Mm. Och pappan sitter på sängen där. Och barnet kommer från, jag såg som i fönstret och kollar ut ner mot prästgården. Mm. Och precis innan så kommer ett ljus från mot barnet. Och sen är det som att barnet knuffas framåt. Och som att barnet flyger fram och landar på händerna på knä. Mm. Så det var ganska intressant att det ljusfenomenet kom därifrån. Mm. Och här ser vi också ljusfenomenet som vi pratar om just nu. Vi har ju varit så mycket här. Så när vi ser något sånt här så kan man nästan till 100% säga att jag vet, här finns det inget luftinsläpp. Den här dammpartikeln ska inte göra den här vändningen runt dörren. Nej. För det finns inget luftdrag. Jag sitter helt still och tittar på övervakret här. Och så kommer den här infarens och gör en vändning runt väggen. Mm. Till ett rum där vi har fått kontakt med en kvinna också som är längst in i det här rummet. Mm. Riktigt häftigt. Coolt. Ja. Bra fångat där och bra att du kommenterar kring den. Ja. Vi tar nästa. Yes. Ellen Sars 2570 också för 4 år sedan. 1.06 och framåt när Tony går ner för trappen är någon som sveper förbi i högra hörnet vid gardinen. Eller vad det är. Ingen aning. Ingen aning som sett, eller om det är någon som har sett det ingen tidigare. Ingen annan, ja precis. Okej, vi tar och kollar. 1.06. Då har vi här, då startar vi. Ljuset. Det låter som jag. Nu. Det här är skumt alltså. Allting på hela kameran är okej. Men jag tappar video. Bilden in hit. Det här är också helt otroligt. Allt är rätt. Om du ser det. Kameran, nej, jag ska kolla om jag ser. Jag ser ingenting. Kanske här, vänta, där kommer det. Nu kommer du. Jag möter en innan där, om du går tillbaka, så precis, var det ungefär samma. Men det där är, jag tror att det är reflektion av... Vi tittar. Om du tittar så får vi en lite till. Fortsätt. Där har vi. Ja, där är. Sen kommer under min arm och ner för trappen. Just där det, där är. Och så säger jag, har en handkamera. Med displayen framåt och ett IR-ljus, även det som lyser som en ficklampa egentligen. Och det lyser ju rakt in egentligen mot det andra IR-ljuset och filmar den här vinkeln nu då. Precis, det blir en linsflare helt enkelt. En linsflare, ja. Och den träffar ju som sagt, man ser hur stark den här lampan är också. Den är ju rakt, IR-ljuset är rakt in i övervakningskameran
Och då studsar det tillbaka och då får vi det här, tyvärr. Mm. Så det är en naturlig förklaring på den också. Mm. Men bra hittat också. Ja. Det är ju som sagt de här små grejerna, men det skulle ju kunna ha varit någonting. Ja, ja, ja. Kring dem, inte den här gången. Nej. Ja, vad ska man säga? Bara att det är presskål och vandrarhem. Det finns ju mycket, och många har ju upplevt saker i, det här, i de här husen under många, många år. Vi har haft en väldigt kort tid om man tänker, i drygt 6 år. Det har ju funnits alltså, 1876 byggdes i den här kåken, så den är ju många år på nacken. Men som sagt, vi har varit där flera gånger och vi har ju upplevt väldigt spännande saker. Mm. Och många som har besökt har ju fått uppleva spännande saker också. Ja, precis. Och det är ni också som har besökt husen, ni som har varit där under nätter eller på vardagar, under sommar och allting. Ni kommer ut med såna otroligt häftiga upplevelser som bara händer på dagtid eller händer på kvällarna. Vi har ju själv, vad jag vet, har ju stegen som har sprungit på mig. Jag har tavlan, jag, Johan och Lenny är där. Sen är det jag och Johan är där när vi hör någon slå med händerna mot väggen från det här rummet. Vart vi såg den här orben åka runt och klösmärken. Man hör det här klös här på väggen. Mm. Hittade ingen klösmärke, men jag hörde det så jävla tydligt. Mm. Så röster har vi hört. Någon som täcker munnen på folk. Precis. Hur man känner motstånd upp för trappen. Exakt. Den här sommaren, tavlan som är i trappen har stått och vinglat. Just folk har gått in och tänkt på, ja, vad är det här för något? Så går de dit och så är det bara, hänger det bara på vajer och en liten spik. Mm. Så det är mycket som har hänt, mycket. Själva vandrarhemmet och i prästgården. Verkligen. Men som sagt, vill ni titta på de här klippen? De finns att titta på. Vi har ju varit där flera gånger och gå in på YouTube-kanalen och kolla på det vi länkar nu. För det är ju till den här som ni precis såg. Precis. Allt lika kul att se hur det var innan vi är nu då, för det har hänt mycket. Mm. Det får ni avrunda det här avsnittet då. Vi avrundar det. Och vi säger tack för att ni har kollat på Laxen tillbaka och missa inte nästa avsnitt.